det bli snö? Ja. Fan vad den låter. Jag tror inte du behöver ha den. Här är det. Lite baconkärningar och så lite svamp här. Nu ska jag förvälla lite här. Och så lite grädde på det. Och så blir det lite sån här kycklingkärningar på i. Färgglatt. Det blir jättegod gryta. Resultatet. Finns det någon bättre lycka än detta? Denna underbara goa svamp. Ja, ah, så jag tycker det är så roligt det här med svamp alltså. Att göra. Jag har gjort en jättegod gryta nu. Och nu ska jag rensa allt detta och torka förstås. Så man tar vara på skogen. Det här är ju gul trumpetsvamp. Så att det här är en blandning mellan kantarell och trattkantarell som man kan säga. Jättegott. Jag har satt igång svamptorken här. Och den är på 70 grader och den ska torka här. Nu har jag delat upp alla de här svamparna som ni såg innan hela. Så man har liksom, så att de ska torka snabbare, för att annars tar det mycket längre tid att torka dem. Och sen ska jag torka lite i ugnen också här, som jag satt in nu. Det syns bara där lite grann. Jag ska leta upp lite fler plåtar. Och sen så blir det torkad svamp också. Man har hela året. Det är mysigt. Vad gör Adam? Fundera på äpplena. Mums vad fina äpplen vi har. Kolla! Vi ska göra äppelmos, äppelpaj. Kaneläpplen, stekta kaneläpplen. Nu blir det gott. Det här blir gott. Kolla vad mycket äpplen. Gör ni? Ja. Nu busar vi. Ja, nu ska du få en riktig kam, husse. Nu så ska du ha en riktig kam här. Ja, nu gosar vi. Nu ska vi gosa med husse. Pusha honom. Anfalla honom här. Och blöta. Sprungit i gräset. Busat, ätit äpplen. Hej allihopa, idag är det höstfest i gamla prästgården. Och jag tänkte visa lite hur jag dukat och så, hur jag tänkte göra. Jag har även gjort äppelpaj av de goda äpplena från trädgården. Och så har gjort en stor gryta full med massa köttfärssås och spaghetti. För att nu kommer barnbarnet och vårt barn, eller barn, vuxen är hon ju, Malin och Peter. Och sen är Adam här och så har vi fixat och gjort fint. Så nu tänkte jag visa er dukningen lite. Det har jag gjort nu till höstfesten. Och det tyckte jag blev jättemysigt. Och då har jag en girlang här med lönnlöv med belysning i. Och vi heter ju Lönndal, så det passar ju med lönnlöv. Och de har jag köpt på Shein. Finns de. Och sen har jag lite ljus på bordet som är fake. Eller ja, elektriska kallas det ju. Och det är för att vi har ju katter. Ibland hoppar de upp och gör så livrädda att de ska ta eld. Sen har jag lite blommor här från trädgården fortfarande. Här är ju Dr. Westerlund och palettblad China Rose. Så jag har tagit en liten skål och så jag har gjort en liten egen bordsuppsats kan man säga. Kallar man ju det här för på gammaldags vis. Då så hade man en bordsuppsats alltid när man dukade förr. Och sen har jag en lykta där. Och sen så har jag lite grejer här som ni ser. Ja, lite grejer som jag ska plocka undan. Jag är inte riktigt klar än. Och sen har jag en ljusstake här som jag har köpt på en loppis. Jag tycker den är jättefin. Det är så här med, som det kallas då för puppis. Det är alltså som ett kerub utan vingar. Och den är väldigt gammal den ljusstaken. Och sen har jag fint ljus där för att inte katterna ska bränna sig också. Om de hoppar upp, men de brukar inte vara på bordet. Men man vet ju aldrig när man har katter. Alltså allt kan hända med barn och djur. Som de sa på SVT när jag jobbade där. Och sa de så. Så då var man förberedd på att allt kan hända. Med andra ord. Och det är ju rätt bra. Så att så här blev dukningen idag. Och ja, som ni ser så har jag den stolen. Den sitter alltid Lea i, men den skjuter den till gaven här. Och det är så bra för att hon är ju 4 år och har lite armstöd. Och de karmstolarna, den och sen den som står här borta, de kommer från ett slott faktiskt. Så de åkte Janne och hämtade. Så det är lite riddarsal här ju, min sann. Och sen har vi en halvdörr ute i köket där. Som vi sågade av en dörr faktiskt. Men det berodde på att vi hade en kakadua som...
gnagde lite på det gamla låset från 1800-talet. Mm. Så då blev det att det blev en halvdörr. Och sen har jag lite skåp och grejer. Och den stora elefantbonaden, den här som vi ser här uppe, den har jag fått av en fin bekant. Vi körde grönsaker och lämnade till han och hans fru. Och sen var de i Thailand och köpte denna betydlig lycka, den här. Det är alltså lyckoelefanter. Så den har vi haft här ända sedan vi fick den. Det är på sidan och sen är det silverpaljetter. Kanske kan gå lite närmare och se om ni kan se det. Ja, det syns. Och så ska elefanterna vara vända så här, så var sidan alldeles jättefin. Så att så här ser det ut här. Lite stökigt har jag nu. Men måste jag ha något att göra också. En gammal tavla där. Ja, så det. Här har vi älghorn. Och här har vi Lia. Och så lilla Tiny som är i hundhyllen. Med lilla Chewbacca. Lilla vavan. Så har jag tiffenlampa där. Och så en liten guldkrona här med en lampa i. Och så en lyckokatt förstås. Buddha finns alltid med i alla rum. Eller Kiva, någon av dem. Tiffany lampa hund. Och sen har jag en lykta där. Och så har jag... Ja, så blir det nu. Nu blir det höstfest. Han var i framtiden. Där är Mini och där är Bert Larsson. Åh, fin! Ja, du ofta visar den, tror du. Är det bra dag, mor, dag, Janne. Jaha, nu är vi på väg igen och nu ska vi till Hör. Vi ska åka till en auktionsfirma. Vi har nämligen en ren bak i bilen. Nej, inte bilen. I släpet ska jag säga. Sa du, menar du inte att bilen är ren bak? Jag tappar kameran. Alltså nu blir jag så chockad så jag tappar kameran. Ja, nej, vad heter det? Nej, vi har en ren. En uppstoppad ren som vi har fått gratis en gång. Som vi vill hemskt gärna sälja på auktion. Så vi tänkte åka till Hörs auktionsfirma och se om de vill ta in den. Vi ska ändå dit och hämta ett trumset som jag köpte till Janne. Eller? Ja, ska det? Oj, delar kan man säga att det är. Men delar sitt trumset. Men däremot så tänkte jag att vi kanske skulle säga det. Ska börja spela trummor nu? Ja, jag ska börja spela trummor nu tänkte jag. Nu ska jag ha ett eget. Mm. Ska jag spela trummor. Och Adam, vad gör du? Du håller på med din myrstack, eller? Mm, han sitter och gör affärer med sin myrstack. Ja, man måste ha roligt under tiden. Nej, så nu så blir det det. Och hundarna med. Vi har faktiskt hyrt ett släp gratis. Kan det bli bättre? Jag kan återkomma om det. Köra in till auktionshallen här. Och det är lite trångt i Hörs auktionshall. Så nu ska vi gå in där och så ska vi hämta det här. Vad såg du nu, Janne? Ja, det var ingenting, förlåt. Men en liten bil som stod där. Han var på värderingskväll också, Hörs auktionskammare. Och sånt är ju väldigt kul. Och så kan man gå ut på auktion. Jag backar nu. Nu åker de i bilen. Ja, nu ska vi se här. Nu har jag experten här som sitter och står och brukar sagt och räknar ut här nu vad vi ska kunna sälja det här för. Och Adam och Janne, de är här. Och det är ju den här lilla renen då förstås. Och han har bajsat. Nej, har han. Han har åkt bil eller släp. Ja, man skulle kanske ha haft ett hästsläp då. Men som sagt, han har inga fel på. Så han får väl följa med in. Och sen har vi en liten matsalsgrupp här i päronträ faktiskt. Som är väldigt söt. Så den får vi se om vi kan så. Har du fått lite trumgrejer? Ja. Ja, kolla. Det är ju såna hage. Det kallas för hage det där. De kan sätta alla såna här symboler och grejer på. I en hage runt så. Det gillar han. Och har ni lamporna i botten? Ja. Och var det en bostrum också eller? Ja, det var. Oj, här har du att pyssla med när du kom hem. Pedaler och grejer här. Vad kul. Är du nöjd nu då, Janne? Ja. Ja, vad roligt. Så här har vi varit idag. Så vi kan verkligen rekommendera. Vad äter du, Janne? Jag äter en smörgås och dricker kaffe. Mm, vi kör till en picknick. Är bilen?
160 med släp, det är inte dåligt. Nej, nu tror du fel. Nu så är vi på väg tillbaka från Hör. Vi har varit på Hörs auktionshall. Kan verkligen rekommendera dem. Väldigt trevliga och har fina saker. Och jag kan ju tisa lite om att det kommer vara en sån här värderingskväll med Peder Lamm. Och ni som kan auktioner vet hur han är. Han brukar ju vara med i såna tv-program som handlar om värderingar och sånt. Och då kan man ta med sig 3 föremål 4 november. Och så kan man värdera det där av honom och en annan kille som kommer också, som han glömt vad han heter. Men det kommer vidare information om det. Så att nu har vi fikat lite ju, som sagt. Vi tog lite bagel och toskabulle. Jätteonödigt, men väldigt gott. Jag var så sugen på en kanelbulle. Så att det blev en kaffe Espresso House. Blev det? Ja, ja, det var gott. Så nu så närmar vi oss